allihopa! Och välkomna till en ny Try Not Smile och Laugh igen, som jag alltid förlorar på, som jag aldrig har vunnit på min kanal. Men idag ska vi köra igen. Ni kollar på den här från X-Experts kanal. Nu kollar vi när det var Alex hit över ting direkt. De första gången så har jag förlorat. Och vi får inte göra så här. Eller nu kör vi, nu jäkla. Jag är ju verkligen dålig, men vi kör igång nu. Ja, let's go. What's up guys, it's your boy Alex here. Oh, you may know me as Alberto. Alberto? Yes. I'm depressed as fuck. Boy. On today's episode of... Och det kommer Alex vara lite snö in här också. Everything. Det är perfekt att titta på här under december. Snart med julen, slut i december och allting. Ja. Real fucking grass. Fucking grass. Let me get on the shoes. And I will see you... outside. Yes guys, I'm out of the house right now. So I'm meeting Davalara grass boy. Yes. Let me get some fine grass. Fibling grass? What? Fan. Fuck. Nope. Pretty grass is growing here. Yes. Let me get some grass over here. If you can see some grass. Yes. Förlåt för mig att jag skrattar igen. Vad det är. Och för Alex. Förlust igen. Ja, ja. Droppa big like. If you like. Nej. I will see you. I not bry mig. Det gör jag inte. Jag ändrar humor. Yes. Ja. Bye. Ja, då förlorar jag igen. Men det är bra om jag förlorar. För då har jag ju humor när jag tittar på en sån här video. Ja. Ja men gilla, kommentera och prenumerera. Ses vi i gott nytt år videon nu på söndag. Gilla, kommentera, ses vi i gott nytt år videon nu på söndag. Hej då.